Ja, det blir lite öppen hockey när det är två bra lag som vill anfalla och så, men ja, jag tycker vi spelar bra och vann rättvist. Det verkar som ni trivs mot just Linköping. Ni har gjort 12 mål på dem på 2 matcher. Ja, det kan man säga att vi gör då i så fall, om vi gör så många mål. Nej, det är som jag säger, det är ett bra lag och det blir båda lag med anfall, så det, vi håller lite bättre försvar då om vi har gjort så många mål. Mm. Ett mål och 2 assist från din klubba då? Ja, det vann på lite bra idag, så nej, jag spelar en beach och team och vi har mycket fart och spelar rakt och enkelt, så nej, det var riktigt kul. Rent skridskomässigt så är det inte så stor skillnad, men spelarna är säkrare med... Tjena. Tjena Pelle. Ja, men de är säkrare då med... Ja, jag blir rädd här. Skön dag. Skön dag, sköna förutsättningar. Suttit ner i hamnen på båtarna. Let's see. Sen tog en kaffe, softat lite, skönt. Vidare. Såklart jättebra, alltså bra förutsättningar såklart. Den är ju såklart jobba hårt för det hela året såklart. Sen måste man ju försvara sig såklart, men man kan... Ja, vi vill ju såklart göra bra ifrån oss. Det är en otrolig utmaning såklart att få med. Ja, känns bra såklart. Till början var det ju tufft såklart. Jättemycket såklart. Ja, jättetråkigt såklart. Oskar och Likhet, ni har kört komplex träningar idag. Vad innebär det, Oskar? Ja, det är lite blandat. Det är lite sprint idag. Det är vi fått. Komplex. Komplex träning idag på schemat. Oskar, vad innebär det? Alltså, ta en allvarlig. Kan inte vi få lite till? Jobba mycket med egna kroppen. Tagning nummer 1. Tjena! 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 Hur dålig var den? Tjena! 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 Nej, fy fan. Du är för sen och för dålig. När vi börjar så kommer du gå. Tjena! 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 Jo, men det är bra. En gång till. Ja, det är okej. Jag ska hålla med henne. Tjena! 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 Grattis på den stora dagen. Jag har glömt vad jag ska säga. Tjena! Tjena! Sena! Vadå sena? Sena! Tjena! Tjena! Nej, det är för fan vad sen du är. Tjena! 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 Grattis på den stora dagen. Ja, men fan, jag är bedrövlig alltså. Hallå, hej! Du slog av en klubba då, vad säger du om det? Nej, det är tråkigt. Har man tråkigt minus att få liksom. Det... Men, shit happens. Din bror Manuel var på läktaren idag. Vad säger du om han? Ja, det är alltid lika roligt att ha jag och båda mina bröder på läktaren, både Emanuel och Jonathan, så det är kul. Är det framtida elitseriespelare? Det tror jag definitivt att det är. I HV? Ja, det hoppas jag. Framtida line kanske? Möjligt. Jonte som center i så fall. Okej. Då får du avsluta med 3 visdomsord. 3 visdomsord. Vinna. Ge järnet. Nej. Ja, vad säger du om att din släkt är här uppe och kollar? De bor ju här uppe.
Ja, det är fantastiskt kul att få träffa både farmor och farbror och hela kusiner och grejer efter matchen. Det var trevligt. Okej, det är Robert, din pappa heter, va? Ja, precis. Ja, har han tröja i taket här uppe? Och han spelat här uppe, va? Ja, han har spelat här uppe. Jag tittade inte upp i taket, men det är möjligt att han har en tröja. Jag tittade inte så noga. Men ja, ska det bli skönt att träna imorgon? Ja, det ska bli skönt att träna bort lite slaggprodukter i kroppen och ta lite massage efter och lite mer en rehabdag. Och så får vi ta nya tag inför nästa match. Okej, då tackar jag. Då tänkte jag fråga också, Jocke, hur har du tänkt? Jag skiter i den frågan. Jag säger så här. Din pappa heter Pekka, va? Ja, det stämmer. Ja, det stämmer. Kör av tredbaljen av. Det var en härlig småpass av Adam. Seriöst? Ja. Jag vill köra frisen. Ja. Jag också. Ja. Hem. Barnen. Frun och barnen. Ja. Själv till då. Ja, Brynäs som farsen i grav. Ställ den där frågan igen nu. Så ja, nu kör vi. Okay. 3-1-puckarna, vad säger du om den? Men jag får... Jag gör ju inget. Färgar ni här nu? Ja, vi ska väl in i gymmet och bygga lite inför framtid. Mm. Vad ska jag då? Ja, gymmet, och sen är jag hembjuden till Ledins på middag, så det ska bli trevligt och gott. Vad tror du han gör då? Ja, det blir säkert något dyrt. Något fint. Är det där, eller? Ja, det blir min trerätters. Vi får se, det blir väl en liten... Just Oskar Stockholm, kör lite ostron, musslor, plankstek. Och en schysst dessert också. Fresh. Every day.